Ja, vi gjorde den polisiära bedömningen 4:45 att det var då ett eventuellt farligt föremål. Och då vidtar vi en del åtgärder. Vi spärrar av runt det här föremålet. Vi såg till så att det blev förbikörning vad det gäller tunnelbanan så att man inte stannade på Globenstationen. Spärrar av naturligtvis och sedan våra bombtekniker har hållit på nu och man är väl i princip snart klar. Så det är det vi har gjort och gör just nu. De är i princip klara, säger du. Vad har de kunnat konstatera då? Ja, det man konstaterade att man kommer att ta bort föremålet från den aktuella platsen och göra en undersökning lite senare. Kan du berätta mer om vad det är för ett föremål? Nej, jag har ingen uppfattning på det och ingen annan heller. Utan det är det bombteknikerna kommer att titta på, men inte utanför på den här platsen. Utan man tar iväg föremålet till en annan plats och kikar närmare på det hela. Var det en privatperson som larmade från början? Jag har valt att inte kommentera hur det kom in till oss i nuläget. Vet man om det finns någon koppling mellan det här misstänkt farliga föremålet och kvällens Stockholmsderby som spelas på Tele2 Arena? I nuläget har vi inget konkret som tyder på det. Har det kommit in några bombhot till arenan eller byggnader i närheten inför kvällen? Ja, nej. Har ni några misstänkta eller någon gripen i samband med att man gjorde det här fyndet? Det har vi inte. Vad ska man tänka på om man är en av de 30 000 som är på väg till matchen mellan Hammarby och Djurgården? Att man får se en jättetrevlig och fin fotbollsmatch. Och när det gäller att ta sig till platsen? Ja, det är ju som vanligt att man är ute i god tid. Så att man kommer in i lugn och ro och sedan har vi en resurs på plats som ska se till att det här blir en trevlig och bra tillställning. Och apropå supportrar, har det varit några oroligheter mellan fansen inför kvällens match? Inga inrapporterade ordningsstörningar, nej i alla fall.